Sveriges utbildningsminister Gustav Fridolin talar gärna om hållbar utveckling. Men man måste fråga sig hur hållbar den här utvecklingen är när friskolekoncernen Engelska Skolan gör en vinst på 152 miljoner kronor. 152 miljoner skattekronor som går till vinst. Av dessa har Engelska Skolan delat ut 45 miljoner kronor till sina aktieägare. Pengar som borde gå till elevernas utbildning och få bättre resultat i skolan. Nu skryter förvisso Engelska Skolan att man har så bra resultat, men ändå har man då äskat medel för läxhjälpstöd. Och då har man beviljats 20 miljoner kronor. Pengar som skulle gå till extra utsatta skolor där resultaten är svaga. Utvecklingen fortsätter med politikernas goda minne och Gustav Fridolin är högst ansvarig och han är inte beredd att göra någonting åt det. Man vill inte förbjuda vinster i välfärden och man vill inte återupprätta en statlig enhetsskola. Vi i Kommunistiska Partiet, vi gör precis tvärtom. Vi säger skolan ska vara likvärdig för alla, fri från en kapitalistiskt intresse. Ska inte vara någon fri marknad. Man måste återupprätta en statlig enhetsskola.